Då ska vi fortsätta lektionen om skuldebrev, det vill säga avtal om lån av pengar. En väldigt omfattande lektion inser jag nu. Det blir många filmer här. Och det här är ytterligare en sån där sektion i den här filmen, i den här lektionen där jag kompletterar tidigare material. Vilket gör att jag kanske har andra kläder på mig än den film ni såg nyss och så vidare. Inspelat vid ett annat tillfälle helt enkelt. Jag ska prata om kvittning och jag ska prata om någonting som heter dödning och om preskription. Tre centrala begrepp inom fordringsrätten som ju det här med skuldebrev tillhör. Vi börjar då med kvittning och använder samma begrepp som vi haft innan, gäldenär och borgenär, där vi förkortar gäldenär med ett stort G och borgenär med ett stort B. Och kvittning då, det är helt enkelt att om gäldenären har en motfordran, det vill säga borgenären är också skyldig gäldenären pengar. Så att man kan ju egentligen säga att gäldenären är både borgenär och gäldenär och borgenären är både borgenär och gäldenär. De har alltså fordran på varandra av någon anledning. Då är det så här att då kan man kvitta helt enkelt. Person A har lånat 100 000 av person B. Det vill säga person A är gäldenär, person B är borgenär. Men om person B i sin tur har en skuld till person A på 50 000, ja, då kan vi kvitta bort hälften utav person A's skuld gentemot person B. För att man tar bort 50 000 från den ursprungliga summan 100 000. Det är en kvittning, det vill säga man släcker ut en hel eller en del utav en skuld på grund av att man har en motfordran på den andra parten. Och det här kan man göra både vad gäller enkla och löpande skuldebrev. Och vi ska snart titta på lite skisser över hur det kan gå till. Men de skisserna kommer framför allt handla om då en fordran har överlåtits. Jag har pratat tidigare i den här lektionen om möjligheten att överlåta en fordran från en borgenär till en annan. Jag har sagt att det kan handla om att en borgenär vill få betalt snabbare än vad de hade fått annars av gäldenären. Gäldenären kanske har ett avtal där man ska betala om 2 år, fast borgenären behöver pengar nu. Då kan de sälja skulden, för ofta då ett lägre belopp än vad de hade fått annars, till en ny borgenär som i sin tur kan kräva in pengarna utav gäldenären. Om det här händer, det vill säga B1, den ursprungliga borgenären, säljer fordran till B2, så gäller lite olika saker beroende på vad det är för typ av skuldebrev. Vid löpande skuldebrev så ser det ut så här. Vi har en gäldenär som har lånat pengar av B1. Och vi har en fordran då från B1 till G, det vill säga fordran B1 kan kräva 10 000 utav G. Det är det som G har lånat utav B1. Men det finns också en motfordran, det vill säga vår gäldenär har ett anspråk mot B1 på 5 000. Och det som händer då är att man kvittar bort 5 000 från de här 10 000. Så att det återstår helt enkelt 5 000 av den fordran som B1 har på gäldenären. Det vill säga, vi har gjort en kvittning. I det här fallet så har dock skulden överlåtits från B1 till B2. Så att egentligen är inte B1 längre som är borgenär i förhållande till gäldenären. Så gäldenären ska ju inte betala några pengar till B1, men till B2 som ju har köpt den här fordran av B1. Då är det så här att vid skuldebrev så är huvudregeln att man inte kan göra kvittning gällande. Kvittning ej möjlig, det vill säga fordran på 10 000 kronor står kvar. Den ursprungliga fordran som vi hade här uppe, som alltså har överlåtits till B2, den står kvar. Och gäldenären får helt enkelt kräva in sina 5 000 av B1 utan att göra någon kvittning gentemot B2. Så skulden kvarstår på 10 000, men givetvis så kvarstår ju B1 skuld på 5 000 till gäldenären i det fallet.
Och förlåt, jag glömde säga att det här framgår av 18 paragrafen i skuldebrevslag. Och då har vi det enkla skuldebrevet kvar. Och här är vi i 28 paragrafen skuldebrevslag. När vi tittar på att huvudregeln är den motsatta. Det vill säga huvudregeln här i det enkla skuldebrevet är att man får göra en kvittning gällande gentemot B2. Det vill säga, vi tittar på bilden här igen. Gäldenären har lånat 10 000 av B1. Det vill säga, det finns en fordran om 10 000 kronor från B1 gentemot gäldenären. Gäldenären har en motfordran, det vill säga en skuld att kräva in från B1 på 5 000. Skulden överlåts från B1 till B2 och här är kvittning möjlig. Kan vara så att lite av texten göms bakom min bild här. Vi ska se, jag kan göra så länge kanske. Det står kvittning är möjlig. B2s fordran mot G minskas med 5 000 kronor. Och återstår då alltså bara 5 000 kronor. Sen får i så fall då B2 på något sätt driva någon slags process på B1 för att få in de här 5 000 som B2 går miste om. Men det enkla skuldebrevet är ju inte konstruerat för att vara lätt att byta borgenär. Det löpande skuldebrevet är konstruerat för att det ska vara lätt att för en borgenär att sälja skuldebrevet till en ny borgenär, det vill säga löpa vidare till en ny borgenär. Och detta är ytterligare ett exempel på varför det är lite krabbigare att överlåta ett enkelt skuldebrev gentemot ett löpande skuldebrev. Går vi vidare med dödning utav ett skuldebrev. Och det är så här att om ett löpande skuldebrev kommer bort så är det väldigt viktigt att man ser till att döda det här skuldebrevet. Och det är för att det inte ska kunna användas utav någon annan. Det enkla skuldebrevet, det vet vi att det ska ju betalas till den som finns angiven, den borgenär som finns angiven på skuldebrevet. Det lärde vi oss tidigare i den här lektionen. Då ska det alltså stå vem borgenären är på det. Det betyder ju också då att gäldenären ska inte betala om någon annan kommer med skuldebrevet och kräver betalning. Om man inte samtidigt kan visa upp ett överlåtelseavtal från den första gäldenären eller borgenären till den andra borgenären. Men vid löpande skuldebrev så kan det ju vara så att man ska betala till den som har skuldebrevet. Till exempel innehav av skuldebrev funkar ju så. Den som har skuldebrevet i sin besittning ska få pengar utav gäldenären. Och om då borgenären tappar bort eller ett skuldebrev förstörs på något sätt, ja, då måste man ansöka om dödning av det här för att man vid ett senare tillfälle ska kunna kräva in pengarna trots att man då inte har skuldebrevet. Och här har vi en tillämplig lag som heter lag 2011:900 om dödande av förkommen handling, det vill säga dödningslag kallar den. Det låter oerhört dramatiskt, men vi ska inte titta så jättemycket på denna och om jag ska vara helt ärlig så är det inte jätteviktigt att lära sig det här supernoga. Men ni ska känna till begreppet dödning och då tänker jag att då kan jag lika gärna lägga till lite lagrumshänvisningar till det i alla fall. Även om som sagt vad det finns viktigare saker att fokusera på i den här lektionen. Ärendegången i alla fall när det kommer till dödning, det går till så här. Borgenären som då har förlorat ett löpande skuldebrev ansöker hos Kronofogdemyndigheten, KFM, om dödning av löpande skuldebrev. Det här framgår av 4 §, ska det stå där, dödningslag. Beviskrav. Ja, det ska kunna antas att handlingen har förstörts eller kommit bort. Och detta är ett lågt beviskrav. Det är lågt satt, det vill säga kan antas är väldigt lågt jämfört med många andra beviskrav. Här handlar det alltså inte om som vid en rättegång mot en som misstänks för att ha begått ett brott. Där ska man bevisa utom allt rimligt tvivel att det är den gärningsmannen. Det är väldigt högt beviskrav. Här har vi väldigt lågt beviskrav. Ja, kan man göra det hyfsat troligt att skuldebrevet har förstörts eller kommit bort, då är beviskravet uppfyllt enligt 3 §. Det som händer då det är att KFM, alltså Kronofogdemyndigheten, annonserar i något som heter Post och Inrikestidningar.
Och detta är ett officiellt organ för juridiska kungörelser. Kungörelser är ett juridiskt begrepp som används ibland. Som ni bör liksom ha hört någon gång i alla fall. Offentligt meddelande kan man säga på mer vanligt språk. Konkret vad detta innebär, och det är att det bland annat publiceras på Bolagsverkets hemsida. Och där står det, detta framkommer av 8 paragrafen första stycket dödningslag. Då skriver man också en tidsfrist för när någon ska ha möjlighet att som senast komma med invändningar mot dödningen. Då skriver man där liksom att när borgenären har ansökt om dödning, har du information om det här skuldebrevet? Har du det i din besittning? I så fall vill du bestrida att det ska dödas. Eller har du något annat att tillföra? Så ska man höra av sig. Och då har man minst 1 år på sig. Och max 2 år. Lite beroende på omständigheterna. Men det är alltså Kronofogdemyndigheten som bestämmer det. Och när de annonserar då i det här offentliga organet. Post- och inrikestidningar. Den här tidsfristen framgår av andra stycket 8 paragrafen. Inom denna tid så får man alltså inkomma med synpunkter på huruvida den här dödningen ska bli aktuell eller inte. Det kan ju vara så att man sitter där med skuldebrevet för att man har köpt det av den ursprungliga borgenären. Och då är man ju verkligen mån om att det inte dödas, för att då kan man ju inte använda det längre som krav på betalning från gäldenären. Så därför är det här viktigt. När tidsfristen har passerat, 1 år eller max 2 år, så, och ingen har lyckats göra det mer troligt att det här skuldebrevet finns och att det är någon annan som egentligen är borgenären, ja, då beslutar KFM, Kronofogdemyndigheten, om dödning, 9 paragrafen, första stycket, dödningslag. Och vad får det här då för rättsverkan, det vill säga vad händer rent juridiskt efter dödningen? Jo, det är bland annat att sökande, det vill säga borgenären, kan kräva betalning utan att kunna visa upp skuldebrevet. Annars är ju det huvudbeviset för att skulden existerar. Det vill säga, som gäldenär ska du ju inte betala om borgenären inte kan visa upp skuldebrevet. Och du ska inte betala om du inte kan få tillbaka skuldebrevet så att du sen kan förstöra det. Men i och med dödning så har man konstaterat att skuldebrevet finns inte längre. Alltså måste borgenären ändå kunna få betalt, och i och med det här beslutet hos Kronofogdemyndigheten om dödning så kan man alltså hävda skulden trots att man inte har själva skuldebrevet. Och då kan det ju vara så att man säger att jag vill ha pengarna nu på en gång, för att i avtalet så var det att det skulle ha betalats vid det här tillfället, och då behöver man inte uppföra ett nytt skuldebrev. Den använder man bara beslutet om dödning och så kräver man in pengar. Men är det så att man skulle ha en avbetalningsplan som pågår längre, eller man skulle inte få ett betalt förrän som ett år egentligen, eller någonting sånt, ja, då får man upprätta ett nytt skuldebrev med den informationen. Därför var 12 paragrafen. Vi ska prata lite preskription också. Nu har vi då pratat om kvittning, dödning, och nu ska vi prata preskription. Vad det innebär. Och då är det återigen så här att det finns viktigare saker. Om man ska bara välja ut några saker att lära sig i den här lektionen, så kanske varken dödning eller preskription egentligen är det absolut viktigaste. Men det är klart att det är två centrala juridiska begrepp, och det skulle kunna hända att ni får en fråga kring detta i något examinerande moment. Eller det skulle kunna vara så att ni sitter och funderar på ett juridiskt problem där det är möjligt att preskription och dödning kan vara aktuellt. Och då hoppas jag att ni ska ha nytta av det här. Så försök lära er lite grann om det här, och lite beroende på ambitionsnivå hur mycket och så. För här har vi nämligen ytterligare en lag som är aktuell. Det blir rätt många lagar. Vi har ju egentligen den stora i den här lektionen är skuldebrevslag. Sen har vi varit inne och tittat på avtalslag lite grann också. Och sen har vi varit inne på dödningslag. Och nu är vi inne på preskriptionslag här om en stund. Så att det blir kanske lite snurrigt, och därför säger jag också att det här är inte det mest centrala i den här lektionen. Preskription i alla fall, det innebär att en fordran avskrivs så att borgenären inte längre kan kräva betalning.
preskriberas. Ni vet, ett brott kan preskriberas efter en viss tid. Och det betyder att efter den tiden så kan man inte längre dömas till ansvar för det här brottet. Samma sak är här, en skuld kan preskriberas, det vill säga att den kan inte längre göras gällande, det vill säga att borgenären kan inte längre kräva betalning från gäldenären. Och det här inträffar då under vissa förutsättningar. För det första, syftet med det här, det är att, för det här är kopplat till tid, nämligen, och det är att om det har gått väldigt lång tid från det att skulden tillkom, om man har liksom inte haft någon relation mellan borgenär och gäldenär efter, det har gått förflutit lång tid och det har aldrig kommit några krav på betalning eller så, ja då ska man kunna räkna med att inte överraskas en dag hipp som happ om hur lång tid som helst med ett betalningskrav. Utan det ska finnas en bortre tidsgräns för när skulden helt enkelt preskriberas och inte längre kan göras gällande. Och här har vi då tillämplig lag, preskriptionslag från 1981. Där vi har bland annat den här regleringen, en preskriptionstid om 10 år efter skuldens tillkomst. Det framgår av 2 § första stycket preskriptionslag. Och det är 3 år om det är en näringsidkare som har fordran mot en konsument. Det är en klassiskt företag som har en fordran mot oss som privatpersoner, kan man säga. Gör dock inte vid löpande skuldebrev, då gäller alltid 10 års. Det gäller alltid 10 års preskriptionstid. Så 10 år är det normala, 3 år om näringsidkaren är borgenären och gäldenären är en konsument. Dock inte om det däremellan finns ett löpande skuldebrev upprättat, för då gäller 10-årsregeln. Ja, och preskriptionstiden på 10 år, det innebär helt enkelt att när det går 10 år, då preskriberas skulden och då kan man inte göra det gällande längre. Om det inte har skett ett så kallat preskriptionsavbrott. Och det här definieras i framförallt 5 §, preskriptionsavbrott. Och då finns det lite olika saker som kan hända som gör att preskriptionstiden bryts. Till exempel att gäldenären erkänner fordringen genom att till exempel betala. Det är ett erkännande av att det finns en skuld. Om det har gått 5 år och gäldenären väljer att göra en avbetalning, ja då har gäldenären visat att man är medveten om att det finns en skuld. Och då bryts preskriptionstiden. Samma sak om borgenären skickar en skriftlig påminnelse om att skulden existerar till gäldenären. Eller att borgenären kräver betalning genom antingen ett domstolsbeslut eller genom kronofogden. Det vill säga, man kanske inte får betalt utav gäldenären, utan då får man välja, då väljer man att gå till domstol eller väljer man att via Kronofogdemyndigheten, som vi kommer att prata om i en egen lektion här, kräva betalning genom utmätning eller något liknande. Så. Det här är exempel på vad som är preskriptionsavbrott. Och jag ska skissa lite här på, återigen inspirerad utav en modell i kursboken från Glerups här. Om vi leker med tanken att här uppstår en fordran, vi har år på den här axeln här nere. Vi har 0 år där fordran uppstår helt enkelt, skuldförhållandet uppstår. Och vi har 10 år här, det är den ursprungliga preskriptionsfristen. Så det vill säga, tillkommer en skuld här och vi inte har något preskriptionsavbrott under de här 10 åren, då är skulden preskriberad efter 10 år. Men däremot, om vi år 2 får ett avbrott, till exempel genom att gäldenären betalar en del av skulden, borgenären kanske skickar en skriftlig påminnelse eller så. Då ser vi att vi får en ny preskriptionsfrist. Den gröna linjen där ska ju såklart inte vara sådär lång. Vänta, jag ska fixa det. Så, nu har jag fixat att den nya preskriptionsfristen är inte 12 år som den var innan, utan nu ifrån år 2, då vi alltså hade vårt avbrott, till år 12 blir det ju. Sker det sedan ett nytt preskriptionsavbrott efter ett par år här, ja då förlängs preskriptionstiden ytterligare. Vi har lite undantag som jag inte tänker gå in på, som ni kanske tittar på själva då i 10 och 11 §. Men som sagt var,
Kan ni det jag har pratat om nu så är det fullt tillräckligt tycker jag. Och som sagt, kanske lite snurrigt när det blir väldigt många lagar inblandade här. Och vi får se lite i vilka sammanhang vi kan tänkas använda de här lagarna. De mest centrala lagarna vad gäller skuldebrev är fortfarande skuldebrevslag och till viss del också avtalslag såklart. Bra, men det här var lite kort då om de här begreppen kvittning, dödning och preskription.